Hej! Är det något som du känner till idag som du skulle haft nytta av som dyslektiker när du gick i grundskola? Alltså jag hade önskat att mina grundskolelärare hade haft mer kunskap om dyslexi. För att jag hade jättesvårt i grundskolan och man förstod inte vad orsaken var. Så i årskurs 8 var det någon pedagog som sa, vi gör en dyslexiutredning. De erfarenheterna som jag hade tagit med mig nu är väl att jag hade önskat att det fanns ett mer space eller community för andra personer som hade dyskalkyli diagnosen. Så att prata med andra och minska ensamheten skulle jag säga är något viktigt. Hej, är det något speciellt du som dyslektiker skulle haft nytta av när du gick i grundskolan som du känner till idag, men som du inte kände till då? Absolut. Superbra fråga. Det jag skulle vilja veta då, det var att det är okej att läsa och skriva på olika sätt. Jag har ju väldigt svårt att läsa och skriva, men jag älskar ju att läsa med öronen och skriva genom att prata till mobil eller dator. Och framför allt skulle jag behöva få veta att det är okej att ha svårt att läsa och skriva. Det är inte mitt fel, jag är inte korkad. Jag har liksom inte koll på, jag har ingen klocka i min kropp och jag känner inte av den överhuvudtaget. Och att det kan också ibland vara stressande, men också ganska skönt. För då gör det också att jag kan vara mer i nuet än nästan alla andra. Och jag tror också att jag har lärt mig att liksom vara väldigt ärlig med mitt dyskalkyli.